5, 4, 3, 2, 1. Kör! Vänster 4 plus. Höger 4 plus. Till vänster 4 minus 80. Höger 4 plus, vänster 5. Höger 4 plus 100. Vänster 6 i höger 4, 80. Krön höger 4, 80. Vänster 4 plus, 120. Vänster 3 minus, minus, lång, 80. Höger 6, 120. Höger 4, nyper minus, minus, 50. Vänster 4, lång, 80. Vänster 5, 40. Höger 5 över krön i höger 4, minus 100. Krön 80, sen höger 2, minus, minus 60. Höger 4, 60. Vänster 2, öppnar 40. Höger 1, minus 40. Vänster 4 till höger 4. Vänster 4 plus 80. Vänster 4 plus vid M 100. Krön 20, vänster 3. Håll in här, 80. Höger 3 plus 120. Vänster 5 i höger 4, 80. Vänster 4 plus, upp. Vänster 4 minus över krön till krön. Höger 5 vid M 100. Krön höger 4 plus 100. Kort höger 4 över krön, vänster 5, kort höger 4. Vänster 5, höger 4 plus. I vänster 4 plus över krön 100. Krön 50. Vänster 5, 60. Varning, höger 4, 60. Vänster 5, 30. Och vänster 1 i vägskäl. 80. Vänster 4, gina inte. Höger 2, minus. Oj. I vänster 2 plus, sten inner. Höger 4 plus i vänster 4. Höger 3 plus 30. Vänster 3 ner för 2 minus 20. Höger 2 plus plus. Vänster 4 över krön 80. Höger 4 plus öppnar över lyft 40. Kort höger 4 plus. Vänster 5 över krön. Höger 5 plus 80. Varning höger 2. Kom ihåg höger 2. Till vänster 2 minus 40. Höger 5, nyper 2 minus, trångt. Vänster 3. Höger 5 i vänster 3, håll inner. Höger 4 minus 60. Vänster 4, nyper minus 80. Vänster 5 i lyft, håll höger 40. Höger 5, vänster 5 öppnar över krön 80. Kort vänster 4 över lyft 80. Vänster 4, höger 5, krön i vänster 3 plus 80. Höger 6, vänster 6 i krön 20, vänster 4 plus 80. Höger 3 minus 40 och krön vänster 2. Nej, vad fan. Igen. Ja, på samma jävla ställe. Så vänster 2 minus. Höger 3 öppnar och nyper 2, slide 40. Vänster 2, 40. Höger 4 plus. Vänster 4 minus, minus 40. Höger 4, 40. Höger 2 minus i vägskäl. 100.
Vänster 4 nyper 3 plus. Varning omgående höger 2 minus. 80. Höger 4 plus i vänster 3 nyper minus. Lång 60. Höger 3 plus till vänster 4 plus till höger 3 minus. 40 öppen vänster 1 minus wide. 40. Krön höger 3, 40. Höger 4 till vänster 4 nyper minus över krön, 60. Höger 3 plus nyper över krön, 80. Varning vänster 5, krön 20, höger 3. I vänster 2. Upp 80. Vänster 4 över krön 20, höger 2 minus. Till vänster 2 minus. 20. Höger 4 plus. Till vänster 4 över krön mål 60. Vänster 4 plus 40. 07 på den här. Ja. Är det bra fest? Ja. Nu får vi se hur fort de andra har åkt. Så jävla kul alltså. Ja.